Hej! Har du fallit någon gång? Ja, det tror jag sannolikt att du har gjort, om inte annat så när du var liten och skulle lära dig att gå. Men att falla som vuxen, det kan tyvärr få väldigt ödesdigra konsekvenser. Yrsel är en väldigt vanlig riskfaktor för att falla eftersom det är väldigt kopplat till balansen. Och yrsel, balans och fall, det är väldigt tätt sammankopplat. Det ska jag prata om idag. Jag heter Ulrika Olsson Möller. Jag är fysioterapeut, lektor på Högskolan i Kristianstad. Välkommen! Att uppleva eller att lida av yrsel, det är ju en väldigt subjektiv upplevelse. Det är bara du som är drabbad av yrsel som kan beskriva hur det är. Man kan inte ta ett blodprov eller på något vis mäta att man har yrsel. Yrsel kan upplevas väldigt olika av olika personer. Vissa säger att det snurrar, att hela världen snurrar och omgivningen snurrar. Andra kan uppleva att det är jag själv som person som snurrar. Medan andra kanske upplever att det gungar eller att det är ostadigt. Och det här är väldigt viktigt att man försöker sätta ord på hur man upplever den här känslan utan att använda ordet yrsel. För det kan säga väldigt mycket om vad det kan bero på. Om vi tittar på lite bakgrundsfakta när det gäller yrsel så är det så att 25% av alla upplever yrsel någon gång i livet. Och hos äldre personer så är det lite mer, det är ungefär 35% av personer över 35 som lider av yrsel. Om man tittar på alla läkarbesök i primärvården så är det ungefär 1-2% som söker på grund av yrsel. Sen vet vi att det också finns ett stort mörkertal. För är det så att man inte har någon väldigt stark upplevelse utan mer en lite gungig upplevelse så är det kanske inte något man direkt söker för. Studier har också visat att av äldre personer som har fallit mer än 2 gånger så är det så mycket som 68% som upplever att de besväras av yrsel. Man har också tittat på balansorganen som sitter då i öronen. Och sett att hos äldre personer som har fallit och fått frakturer så har man sett att det har varit en sidoskillnad i balansorganen. Vilket då möjligen skulle kunna vara en orsak till att man upplever yrsel. Det har också visat sig, och det är väldigt lätt att förstå, att det här med att leva med yrsel det påverkar vardagen jättemycket. Det är begränsande och det beror framförallt på att det är väldigt oförutsägbart att ha yrsel. Man vet aldrig riktigt när det kommer. Och när det gäller yrsel så finns det ju några klassiska yrselsjukdomar. En av dem är Meniers sjukdom som då handlar om att man både upplever yrsel, man upplever hörselnedsättning och man har tinnitus, att det piper i örat. En annan yrselsjukdom är att man har ett akut bortfall på det ena balansorganet i det ena örat. Det är det man i lite dagligt tal kanske kallar för virus på balansnerven. En annan som också är ganska vanlig och framförallt bland äldre har det visat sig, det är godartad lägesyrsel. Och det är det som vi i vanligt tal kallar för kristallsjukan. Det vill säga att kristallerna i våra båggångar kommer fel och vi upplever yrsel. De här tre som jag har nämnt nu, de är besvärliga att leva med men ofarliga. Det finns ju andra orsaker som vi kallar för central yrsel. Det är alltså när yrsel beror på någonting som man har fått någon skada på hjärnan. Det kan till exempel vara efter en stroke eller en hjärntumör eller att man har MS. Det finns en sort som heter vestibulär migrän där man då har yrsel som en del av migränupplevelsen. En annan sorts yrsel kan vara psykogen yrsel. Då är det så att man inte har någon fysisk anledning till att man är yr utan det kan bero på att man upplever yrsel i olika situationer. Till exempel att man upplever när man är i en situation där man känner sig väldigt stressad till exempel så kan man uppleva yrsel.
Och en sorts yrsel till som jag framförallt ska fokusera på idag, det är det vi kallar för multisensorisk yrsel. Då är det alltså yrsel som inte bara beror på en sak, utan det beror, tror man i alla fall, på att det finns en nedsättning av funktionen i alla de system i kroppen som har med balans och yrsel att göra. Det ska vi titta lite närmare på. Här har vi en bild på balansorganet. Och där ser ni att den sitter en bit in i örat. Om ni tittar på den blåa figuren här så har vi de tre båggångarna. Och strax under dem, mellan båggångarna och snäckan, där sitter något som heter hinnsäckarna. Utriculus och sacculus. Och där finns små flimmerhår kan man säga, med vätska. Och den här lite trögflytande vätskan, beroende på hur den rör sig i de här organen, så får vi upplevelser om hur vi rör oss och var vi befinner oss i rummet. Hinnsäckarna, de mäter rörelser som går framåt eller bakåt. Eller rörelser som går uppåt och neråt, det vill säga när vi åker hiss till exempel. Medan däremot de andra balansorganen, båggångarna, de mäter vridningar och rotation. Det vill säga när jag vrider på huvudet, roterar huvudet, då är det en båggång som registrerar det. När jag nickar och vänder huvudet bakåt på detta hållet, då är det en annan båggång. Och så den sista om jag vänder huvudet i sidled. Så att det finns fem olika organ då som tillsammans ger oss den här komplexa bilden av hur vi rör oss och hur vi uppfattar vår omgivning. Och man säger då att multisensorisk yrsel, det är när det blir någon form av mismatch mellan de här olika systemen. Men det finns även fler system vi ska titta på. Men vad är då balans för någonting? Jo, man brukar nämna tre olika begrepp. Man nämner jämnvikt, tyngdpunkt och understödsyta. Och balansen är alltså vår förmåga att känna av var vi har kroppen och var vi har tyngdpunkten. Och att vi kan justera kroppen efter var tyngdpunkten befinner sig. Och tyngdpunkten vill vi då ha i vår understödsyta. Jämnvikt är alltså när vi har jämnvikt både i sidled, men även framåt och bakåt. Tyngdpunkt, ja det är den här tyngdpunkten som man kan tänka sig, gravitationen går rakt igenom kroppen och så blir det en punkt här mellan våra fötter. Det är det vi kallar för tyngdpunkten. Och understödsytan, det är då den här ytan som vi har mellan våra fötter. Så om vi vill ha god balans så att säga, så är det jämnvikten, hur vi fördelar vår vikt, var vi har vår tyngdpunkt och framförallt hur den förhåller sig i förhållande till understödsytan som påverkar om vi har balans eller inte. Det här med att hålla balansen, det är ett väldigt komplext system som involverar väldigt många olika system i kroppen. Vilket på sätt och vis är bra. För det är nämligen så att om ett system blir lite försämrat så kan de andra ta över. Om vi tittar på bilden här så har vi till exempel synen som är väldigt viktig för balansen. Det är naturligtvis den som vi orienterar oss med. Till exempel så vet ni också att om man fixerar blicken så kan det vara mycket lättare att hålla balansen. Innerörat har vi pratat om, alltså våra balansorgan, ett i höger och ett i vänster. Det är också så att vi har känselkroppar, eller som vi kallar det för proprioceptorer, som sitter i alla våra muskler och våra leder för att hela tiden ge hjärnan information om hur vi rör kroppen och var kroppen befinner sig i rummet. Och mest av de här proprioceptorerna, de har vi under våra fotsulor.
Det, är ju, det kan man förstå, det är ju faktiskt den enda kontakt vi har med någon fast yta. Så det skickar väldigt mycket signaler upp till hjärnan om hur vi har det med jämvikten till exempel. Och sen har vi också mycket av de här känselkropparna i nacken. Eftersom att vi rör huvudet påverkar ju vår upplevelse av balans. Och hur vi ska kunna korrigera vår balans inte minst. Så därför sitter det jättemånga känselkroppar där som säger var vi befinner oss. All denna informationen skickas in till vår hjärna, till det centrala nervsystemet. Och där ska all denna mängd information processas och tas hand om. Och då måste det naturligtvis vara så att de här systemen i hjärnan fungerar som de ska. Så att det inte blir så att den information som kommer in tolkas på ett felaktigt sätt. Eller att den information som går ut från hjärnan också blir felaktig. För det är ju så att den information som kommer in, den bearbetas av hjärnan som sen skickar ut information i form av kommandon till våra muskler och våra leder. Det är ju det som gör att vi kan hålla balansen. Som ni ser när jag står här så kan jag byta lite från höger till vänster. Jag kan flytta fram och tillbaka och hela tiden så får min kropp kommando som gör att jag kan hålla balansen och inte falla. Så att för att vi ska kunna röra oss ändamålsenligt så behöver den här loopen fungera hela tiden. Och den gör den ju fläckfritt som sagt hos oss som inte besväras av yrsel eller någon balansnedsättning. Man har också sett att huden har en ganska viktig funktion. Att här har vi väldigt mycket känselkroppar som känner av det här. Ett exempel kan ju vara, ibland ser man äldre personer som går och bär i sin käpp. Istället för att stötta sig på käppen så går de och bär den i handen. Och det kan man ju tycka, det har man hört folk som har sagt att ja, men det är ju inte lönt att ha någon käpp om du går och bär på den. Men det finns faktiskt studier som visar att om man bara har en liten luftstråle längst ute på fingret, det lilla trycket som man får där, det får man bättre balans av. Så att gå och hålla i någonting är någonting som är väldigt bra för balansen. Så säg inte till någon som går och bär någonting och sätta där det eller inte ha det, för det kan hjälpa balansen väldigt bra. Men vad händer då när du inte har balans längre, när du tappar balansen? Det finns lite olika strategier för det. Om det bara är en väldigt liten störning så har vi muskler kring våra fötter och underben som gör att vi kan korrigera. När vi står och går här som vanligt när jag rör mig så är det bara att mina muskler vid fötterna och underbenen de korrigerar som gör att jag håller balansen. Det är ingen större störning. Om vi däremot drabbas av en liten större störning, då har vi något som heter höftstrategi. Då sprider sig, då kräver det muskler längre upp, inte bara i vaderna utan även i låren och i bålen här, som behöver gå in och stabilisera för att vi inte ska ramla till exempel. Och det kan ni tänka er själv, man har ju sett många bilder på folk som har ramlat eller som har glidit på ett bananskal till exempel, så ser ni vad som händer. Att man tar ju ofta, hela kroppen får ofta jobba då, armarna åker ut till exempel och så, för att man ska kunna inte ramla, hålla balansen. Och så är det sista utvägen så att säga, om det blir en väldigt stor störning, jo det är ju att vi tar ett steg utåt. Och det som händer då, jo, det är ju nämligen att vi ökar det vi kallar det för vår understödsyta. Så för istället för att ha en väldigt liten yta, så genom att vi tar ett steg så får vi en stor understödsyta och då kan vi hålla balansen. Men det är ju så att de här olika strategierna, det ser kanske enkelt ut, men det kräver ju en del. Det kräver att vi har god muskulatur kring våra fötter och våra underben. Det kräver att vi har god muskulatur i våra lårmuskler och i vår bål som vi kan stabilisera.
Och det är ju så, för att man ska kunna ta ett steg så krävs det att man har all tyngd på det ena benet. Och har du då inte muskelkraft så att du kan stå på ett ben, nej, då kan du inte heller sätta ut det andra. Oftast är det beror på att äldre människor faller. Det är att man har inte stabiliteten tillräckligt för att kunna ta det här steget. Men om vi då återgår till yrsel, så är det ju så att mycket av den yrsel man har som äldre, man upplever som äldre, är ofarlig. Men de observandum man har, det är att om den blir väldigt akut påkommande och man får väldigt, väldigt kraftig yrsel som kommer akut, då ska man ta det på fullaste allvar. Det ska man också göra om man har yrsel tillsammans med något neurologiskt symptom. Och då pratar jag om det här med akut. Det står ju för ansikte. Ser man att mungipan ser, eller känner man att mungipan börjar hänga, om man ber en person le till exempel eller prata, ser man några förändringar i ansiktet. K står för kroppsdel. Om man ber någon eller gör själv försök att lyfta en arm, kan man göra det. Uttal, kan man prata som vanligt eller sluddrar man? Och T står då för tid, att om man har någon av de här symptomen så är det ju bråttom, att man ska åka in till sjukhuset direkt. Så yrsel tillsammans med någon av de här då ska man in till sjukhuset. Och den sista är om man har yrsel tillsammans med smärta. Om man får yrsel och samtidigt en kraftig huvudvärk till exempel, då är det ju också en indikator på att man behöver åka till sjukhuset. Men oftast är de här lite, som många äldre upplever, det här med att det gungar lite och att man känner sig ostadig. Det är väldigt sällan något tecken på någon allvarlig sjukdom. Utan det här med multisensorisk svikt, det kallar man för ett geriatriskt syndrom. Och geriatriskt, det är ju det som har med åldrandet att göra, sjukdomar i åldrandet. Men det är alltså när man inte hittar någon specifik orsak till att man är yr. Det är inte någon virus på balansnerven, och man ser inte att det beror på kristaller till exempel. Och då tolkar man det som att då är det så att de här alla systemen är lite nedsatta i sin funktion. Man har lite nedsatt syn. Man har lite nedsatt funktion i sina balansorgan. Känselkropparna, proprioceptorerna, de fungerar inte riktigt som de ska. Vissa kanske fungerar mindre, eller så signalerna upp till hjärnan, centrala nervsystemet, går lite långsammare. Kanske tar det längre tid för hjärnan att processa den här informationen som kommer in. Och kanske går signalerna ut till våra muskler och leder, tillbaks till våra muskler och leder lite långsammare. Och allt detta kan då göra att man upplever liksom en ostadighet eller gungighet. Och om man tittar på personer med den här, som vi kallar för multisensoriska yrseln då, hos äldre, så visar det sig också att det är tyvärr ganska långvarigt, att 65% har uppgift att de har besvärats under minst ett år. Och detta är alltså det här med att vara gammal och yr. Det finns vissa kriterier så att säga för att det ska vara multisensorisk yrsel. Det ska vara att man känner sig gungig och ostadig. Det ska vara att man oftast upplever att det blir värre när man går utomhus. Där är det ju en mer utmanande omgivning. Det ska också bli värre i mörker, för där slår man ju då bort synen så att man inte kan använda sig av synen som till hjälp för balansen. Och så blir det också förvärre om det är väldigt många stimuli. En kollega till mig som är jätteduktig på yrsel, hon brukar säga till sina patienter att de ska åka till IKEA på en lördag förmiddag. För då får de verkligen träning för sin balans med väldigt mycket stimuli. Och
Och tyvärr är det ju så att det är lätt när man är äldre och har yrsel att man hamnar i någon form av ond cirkel. För det är klart att man är rädd för att falla. Det är ju helt självklart. Det blir ju alla människor som upplever yrsel eller nedsatt balans blir ju rädda för att falla. Så dels kan det ju vara att man på grund av detta faller, men det kan ju också vara så att man bara av rädslan för att falla blir inaktiv. Och inaktiviteten i sig leder till att de här systemen försämras ännu mer. Vi har ju den här teorin om use it or lose it, alltså man behöver ju använda sin kropp och sina system för att de ska fortsätta vara så bra som möjligt. Men blir man då inaktiv så kanske man upplever ännu mer balansbesvär och så får man ännu mer rädsla för att falla, så att säga. Och leder då till fall så kan det till och med leda till att man får frakturer som i sin tur påverkar hur man rör sig i efterhand. Och det kan ju också vara så att om man är drabbad av osteoporos, benskörhet, så leder ju det i sin tur också att man lättare får frakturer. Så att det här är någonting som man behöver få hjälp med, att fortsätta vara aktiv. Och det är inte så lätt att göra det på egen hand när man upplever just yrsel och balansförmåga. Men kan det vara något annat än just multisensorisk yrsel? Ja, studier har visat på senare tid att det är ganska många äldre som har den här godartade lägesyrseln, alltså det här med att kristallerna hamnar fel. Det är bara det att man har inte upptäckt det, för att det ter sig inte likadant när man är äldre som när man är yngre. Hos yngre personer blir det oftast väldigt akut och man får väldigt kraftig yrsel, man kanske kräks. Medan hos äldre så blir det kanske den här lite gungiga känslan. En annan kollega till mig träffade en äldre man som hade känt sig lite ostadig och snurrig i 30 års tid. Och efter ett par, tre behandlingar just med mot godartad lägesyrsel så var han botad. Så det visat sig att det här med kristallerna gör att det är lite underdiagnostiserat hos äldre. Och vad är då det här med kristallsjukan? Jo, då går vi in och tittar i de här båggångarna då och ser att kristaller då som egentligen finns nere i hidsäckarna, de har kommit ut i någon av kanalerna och där ska de inte vara, där ställer de till det. Så att genom att man gör olika som vi kallar för manöverbehandlingar, alltså att man vänder på huvudet och vrider på det på lite olika sätt, så kan man då få de här kristallerna att komma tillbaks till samma ställe igen. Ja, yrsel är en riskfaktor för fall. Det finns många, många andra riskfaktorer för fall. En av de starkaste riskfaktorerna när man tittar vetenskapligt på det är att man har fallit tidigare. Och det indikerar ju på att man ska, om man går och faller där hemma, så ska man ta detta på fullaste allvar från början. Och inte tänka att oftast är det ju så att man tycker det är lite pinsamt om man kanske bara reser sig upp och man har inte skadat sig ändå. Men när man är äldre så är det ett observandum på att man kanske behöver tänka på det här med fallprevention. Naturligtvis är det läkemedel. Nästan i princip alla läkemedel skulle jag säga har yrsel som biverkan. Så när man påbörjar ett nytt läkemedel så ska man vara observant på det. Så att man är lite försiktigare där i början. Och gångförmåga, balans och rörlighet, som sagt, som jag sa innan, har man god, ju bättre rörlighet och muskelkraft man har, desto mindre risk för fall. Synen naturligtvis, det är inte säkert att man kan göra någonting åt det. Man kan ju se till i alla fall att byta glasögon med jämna mellanrum och kolla sin syn så att man har de glasögon man behöver. Olika sjukdomar naturligtvis, hjärtsjukdom,
är ju en ganska, har man en hjärtsjukdom så är det ganska vanligt, eller så är det en stor risk för att falla. Naturligtvis även om man har haft en stroke och har någon form av förlamning i kroppen. Postural hypertension, det är alltså ditt blodtryck. Det är också vanligt när man börjar bli lite äldre att man har att när man ligger och sitter ner och sen reser sig upp så faller blodtrycket. Och då blir man lite, då är det lätt att man svimmar av lite så att säga och faller av det. Fötter och skor, precis. Det är ju en riskfaktor om man inte tänker på vad man har på fötterna. I omgivningen, ja, det kan ju vara när vi går ut och går. Att det finns ett ojämnt underlag till exempel. Och det kan det även vara inomhus. Det gäller att titta över så man inte har mattor som man kan halka på eller sladdar eller liknande. Så att jag skulle vilja säga att det här med yrsel och fall och balans, det sitter väldigt mycket ihop. Så att oftast så får man tänka det i en kombination när man tänker på sin egen fallproblematik, men också när man som söker hjälp för det då, att man ska se till att man får hjälp med alla de här olika sakerna. Så man kan säga så här att vi rekommenderar då att äldre med yrsel ska alltid undersökas för det här med godartad lägesyrsel, eftersom det har visat sig att det är så många som har det, men att det ter sig inte på samma sätt som vanligt. Det har också visat sig att hos personer som har långvarig yrsel så är det, om man försöker hålla igång med lättare fysisk aktivitet, så höjer det livskvaliteten och förhindrar fall. Det är så att äldre med långvariga problem också behöver hjälp, förutom att hantera rent praktiska problem, också kan behöva hjälp att hantera känslomässiga problem. För att leva med, jag har ju till exempel varit inne på rädslan för fall. Och det kan vara någonting som man behöver ha någon att prata med och bearbeta och ha hjälp med att arbeta upp strategier för hur man ska hantera det. Och till sist ska jag nämna något som heter vestibulär rehabilitering, för det har också visat sig att det ger bättre balans och minskar yrsel. Och det är någonting som vestibulär, det är ju alltså det som har med balansorganen att göra. Det vestibulära systemet, det är det som vi kallar balansorganen för. Och vad är det då för någonting? Jo, nu har jag gått igenom hela det här systemet då. Som ni vet nu att man behöver väldigt många olika system för att kunna hålla balansen. Man behöver synen, man behöver sin proprioception, sin känsel, och man behöver sina balansorgan i öronen. Och den här formen av träning, den utmanar alla de här formerna av system. Det kan till exempel handla om, i vanlig träning så handlar det ju mest om att man stärker sina muskler eller jobbar med rörlighet och så. Här ska man då lägga till lite olika andra aspekter, till exempel att man kan blunda när man gör en övning, eller att man snurrar på huvudet, eller försöker stimulera det här vestibulära systemet på olika sätt. Man kan ju tänka sig till exempel om man ska träna balansen som jag står här just nu. Om jag står så här vanligt upp och ner, då har jag en ganska stor understödsyta. Ett första steg kan ju vara att minska den, göra den lite mindre. Det utmanar ju min balans lite till. Skulle jag vilja utmana den ännu mer så kan jag ju försöka stå på ett ben. Då plötsligt börjar det bli lite svajigt, här utmanar jag min balans i alla fall, det kan jag säga. Men om jag tycker att detta känns för obehagligt, då kan jag istället stå kvar på båda benen. Men så kan jag kanske istället vrida huvudet från sida till sida. Det kan ju vara ett sätt att istället utmana balansen på, eller stå på båda fötterna men blunda. Så det finns alltså oändligt många sätt att utmana sin balans på. Och för dig då, tänker jag, då är det viktigt för dig att försöka komma fram till vad din
var din gräns går, för var din balansgräns går så att säga. För det är så med balans att om man ska förbättra sin balans så behöver man också utmana den. Samtidigt är det så att det är alltid säkerheten först. Vi vill aldrig vara med om några fallolyckor som beror på att man tränar sin balans. Så säkerheten först, men sen försöka se var går min gräns för var min balans och sen försöka utmana detta lite grann. På den här bilden har vi ett exempel. Den här damen har då säkrat upp genom att ställa sig i ett hörn. Och hon har en stol framför sig som hon kan hålla i. Men som vi ser så står hon på en kudde. Där har vi återigen någonting som är lite extra utmanande. Istället för att stå stadigt med fötterna så utmanar vi då hennes balans lite genom att hon får stå på en kudde istället. Det kan ju vara så att man känner att man vill hålla i sig i början. Men sen när man känner sig lite stadigare kan man kanske släppa med en hand. Och sen kan man bara hålla med en finger till sist kanske innan man släpper det. Så det kan vara ett sätt. Ett annat sätt kan ju vara att man är ute och går och tar promenader. Men där finns det också olika sätt att utmana sin balans på. Ofta går man kanske samma runda på ungefär samma tid. Då kan man kanske tänka på att lägga in lite intervaller i sin promenad. Att man mellan vissa lyktstolpar eller mellan vissa avsnitt så att säga går lite fortare. För genom att du går fortare så utmanar du din balans. Eller att du går med lite längre steg än du brukar. Då utmanar vi också det här med understödsytan. Istället för att gå med små steg där du då behåller din understödsyta så kan du då istället gå med lite längre steg och därmed utmanar du din balans. Eller istället för att gå på asfalt så kan du kanske gå ut och gå på en gräsmatta istället som också utmanar dig mer. Men naturligtvis finns det mycket annat man kan göra. Här är ett exempel om man vill gå på någon form av gymnastik. Där får man ju med oftast träning för hela kroppen. Och i många av de här programmen som finns idag så ingår det också olika balansövningar så att säga. Så det gäller att försöka hitta vad är min utmaning och vad är det jag trivs med att göra framför allt också. Så det här med ordet för idag skulle jag nog säga är understödsyta. Tänk på att när du behöver balans, till exempel om du ska lyfta något tungt eller du står på en buss, naturligtvis ska du hålla i dig, men du ska också se till att öka din understödsyta. Och den absolut bästa understödsytan vi har, det är om vi står lite ut med fötterna och sen den ena foten lite framför den andra. Här är vi så att säga mest stabila. Så det kan man tänka på att här håller vi balansen. Och som sagt, alltid säkerheten först. Medan i andra ändan, när vi vill utmana vår balans, när vi vill träna vår balans lite, då ska vi istället tänka på att minska vår understödsyta och utmana vår balans. Men ta det här i lugna steg, tänk på säkerheten först. Slutligen vill jag slå ett slag för Socialstyrelsen och deras information när det gäller balansera mera. Där det finns jättemycket information om fallprevention. Det finns den här broschyren som heter Tips för att förhindra fallolyckor som går att ladda ner. Och det finns även filmer och andra tips och tricks. I den här broschyren står det till exempel om hur man hittar balansen i medicinskåpet. Det vill säga det här med att man ska titta över sina läkemedel. Det kan handla om att man ska hitta balansen med bra matvanor. Det kan också vara att man ska behöva titta över sin hemmiljö som jag sa. Man kan kanske behöva göra olika saker där så man inte går och snubblar på någonting. Och framförallt då vill jag ge ett slag för att hitta balansen i din träning. Vad tycker du är roligt? Och det jag framförallt tycker är extra roligt, det är att lägga in lite mer dans i vardagen. För det är verkligen något som är bra för balansen. Så att slutligen,
vill jag säga, ta en liten extra sväng om och var rädd om din balans.